Det ska vara enkelt att komma igång och spara och investera för sin framtid. Därför ska jag idag visa dig hur jag hade investerat 50 000 kronor om jag hade börjat idag som nybörjare. Och de här råden funkar inte bara för 50 000 kronor utan fungerar lika bra för 5 000 och 1 miljon. Och i den här videon kommer jag visa dig 4 olika sätt som du kan investera de här 50 000 kronorna på. Och det första steget för att komma igång och spara och investera, det är att skapa ett konto. Och idag kommer vi titta på Avanzas plattform, så vi börjar med att skapa ett konto på Avanza. Och sen när du väl har ett konto på Avanza, se till att du har ett ISK som du kan spara och investera i. För det är mycket mer skatteförmånligt än en vanlig aktiedepå. I ett ISK där dras lite grann skatt varje år på hela innehavet. Jämt emot att om du har en vanlig aktiedepå då dras 30% skatt varje gång du säljer av med en vinst. Och i längden brukar ett ISK vara mycket mer förmånligt. Och om du vill stötta mig i mitt arbete så kan du använda den sponsrade länken som finns här nere i beskrivningen när du skapar ett konto på Avanza. Okej, nu har vi ett konto på Avanza. Vi vet att vi ska spara i ett ISK. Men vad är det då vi ska köpa? Jo, det första tillgångslaget vi ska köpa det är aktier och vi kommer att köpa dem i form av indexfonder. En indexfond är en fond som köper aktier med en stor riskspridning för att följa ett visst index. Den kommer aldrig vara i toppen, men den kommer aldrig heller vara i botten bland alla fonder. Utan den kommer tuffa på i ett lagom tempo och aldrig göra en besviken. Vilket gör att man kan sova gott om natten. Fördelen som indexfonder har är att de har väldigt låg avgift som inte äter upp på avkastningen. Jämfört med aktiva fonder som ofta har en avgift kring 1,5%. Vilket är lite högt för min del. Och det gör också att det drar ner på den potentiella avkastningen bland de aktiva fonderna. Visst, en aktiv fond kan gå bättre än en indexfond vid ett enstaka år. Men över tid så är det extremt svårt att förutsäga vilken aktiv fond som kommer gå bra i längden. Ett bra exempel är teknikfonderna som gick extremt bra under 2020 men som har underpresterat jämfört med index nu under 2021. Så därför kommer vi hålla oss till indexfonder. Och ett väldigt enkelt sätt att få en bra riskspridning över hela världen det är att köpa en global indexfond. En global indexfond innehåller mest bolag från USA men även från Europa och Japan. Och min favorit bland dessa globala indexfonder är Länsförsäkringar Global Indexnära som har en låg avgift som är nere på 0,22%. Och det får mig att komma till den första portföljen jag föreslår. Det är att investera allting i Länsförsäkringars globala indexfond. Så om du har 50 000 kronor så stoppa in alla 50 000 i Länsförsäkringar Global Indexnära. Och det kan tyckas lite med att ha bara en enda fond i ditt sparande. Men denna fonden är väldigt bra på att sprida riskerna för den innehåller tusentals bolag spridda över hela världen. Så du behöver inte oroa dig för att den inte är diversifierad nog. Och detta är alltså den enklaste portföljen jag kommer att visa nu. Jag kommer även visa 3 andra portföljer lite längre fram. Om du är lite mer risktagande, då kanske du vill spetsa din portfölj med tillgångslag som kommer att ta över världen i framtiden. Det tillgångslag jag pratar om det är såklart kryptovalutor. För kryptovalutor är lite som dotcom-boomen under 90-talet fast på steroider. Om du investerar i kryptovalutor så kommer det definitivt att svänga på vägen. Men om 10-20 år så kommer nog krypto att vara lika självklart som Netflix, Amazon och Facebook är idag. Det är i alla fall vad jag tror på. Ta inte det för sanning utan gör din egen forskning så att du verkligen tror på din investering om du väljer att investera i kryptovalutor. Och i och med att kryptovalutorna svänger så mycket i värde så vet jag inte om jag skulle rekommendera det här till nybörjare. Men det beror på vad du har för riskaptit. Vanliga rekommendationer är att ha vissa rekommenderar att du inte ska ha några kryptovalutor alls. Andra rekommenderar att du i alla fall borde ha 1-10% kryptovalutor i din portfölj. Jag kommer att vara så djärv att rekommendera 20% i den här portföljen. De som borde ha 20% krypto i sin portfölj är antingen de som tål väldigt mycket risk. Eller de som bara köper krypto en gång och sen aldrig loggar in och tittar på värdet hur det fluktuerar över tid. För då finns det ju ingen risk att man säljer av på botten när man blir rädd för att priset har droppat väldigt mycket. Och då har man också möjlighet att ta vara på de här vinsterna som kommer över tid. Så i den här enkla versionen av portföljen så kommer vi köpa den mest etablerade kryptovalutan, vilket är Bitcoin. Och vi kommer göra det enkelt för oss så vi köper ett certifikat på Avanza. Och certifikatet vi köper är Bitcoin Zero. Eftersom det har 0% i förvaltningsavgift. Det enda du behöver betala är en courtageavgift på minst 19 kronor vid köp eller säljtillfället. Och anledningen till att vi köper certifikat är så att vi kan hålla våra kryptovalutor på ett ISK som är det här skatteförmånliga sättet att spara och investera. Så efter vi har lagt in Bitcoin i vår portfölj så har vi 80% Länsförsäkringar Global Indexnära och 20% Bitcoin Zero. Eller om vi då har 50 000 att investera så blir det 40 000 kronor i Länsförsäkringar Global Indexnära och 10 000 kronor i Bitcoin Zero. Ett vanligt ordspråk när man investerar
Det är att det finns ingen gratis lunch, utan det är väldigt, väldigt tufft att investera och köpa aktier var för sig. Men den enda gratis lunchen som finns, det är faktiskt diversifieringen. Att sprida riskerna i mer än en korg, eller vad man nu ska säga. Och ett bra sätt att sprida riskerna, det är att sprida riskerna ännu mer över hela världen. Så därför är mitt sätt att göra en ännu lite bättre portfölj, då lägger jag till lite emerging markets fonder och lite Sverigefonder. Så emerging markets, det är framförallt i Asien, men även lite Afrika och Sydamerika, Ryssland. Och Sverige, för att vi bor i Sverige och vi kommer att tjäna vår lön i Sverige, så det kan vara bra att hänga med hur det går i den svenska marknaden också. Så en portfölj utan kryptovalutor, då har vi 50% Länsförsäkringar global indexnära, 25% Avanza emerging markets och 25% plus alla bolag. Och om du inte har ett konto på Avanza så kan du ersätta Avanza emerging markets med en annan emerging markets fond som har låg avgift. Exempelvis har Länsförsäkringar en bra tillväxtmarknadsfond, fast den har lite högre avgift än Avanzas fond, så därför väljer jag att ha Avanzas fond nu när vi ändå har ett konto på Avanza. Och översätter vi detta i pengar så blir det 25 000 kronor i Länsförsäkringar globala indexnära, 12 500 kronor i Avanza emerging markets och 12 500 i plus alla bolag, om vi nu investerar 50 000 kronor. Och om vi nu vill diversifiera vår kryptodel så lägger vi till kryptovaluta nummer 2, vilket är Ethereum. Även Ethereum har ett Zero-certifikat på Avanza, så vi köper detta för att förbättra vår portfölj. Och när vi har gjort detta så ser totalportföljen ut på följande sätt: 40% Länsförsäkringar global indexnära, 20% Avanza emerging markets, 20% plus alla bolag, 10% Bitcoin Zero och 10% Ethereum Zero. Och ska vi då fördela de här 50 000 kronorna så blir det 20 000 kronor i Länsförsäkringar global indexnära, 10 000 kronor i Avanza emerging markets, 10 000 kronor i plus alla bolag, 5 000 kronor i Bitcoin Zero och 5 000 kronor i Ethereum Zero. Och efter du har gjort den här första investeringen så kan det vara bra att sätta upp ett månadssparande så att pengarna tickar in lite efterhand, så att du kan växa din pengamaskin så att du snabbare blir rik i framtiden. Fonder är väldigt lätta att börja månadsspara i. Det gör man enkelt på Avanza. Men tyvärr certifikaten för Bitcoin och Ethereum kan du inte månadsspara i, utan då måste du gå in manuellt och köpa dessa värdepapper. Och ett bra tillfälle att göra detta kan vara vid den årliga ombalanseringen, där du ser till att du har rätt procentenheter i varje innehav. Men om du inte vill köpa kryptovalutorna på ett förmånligt ISK utan du vill köpa den riktiga varan, då kan du signa upp dig på Trio och köpa riktiga kryptovalutor där. Och de har även en funktion som heter autopilot, där du själv kan sätta vilket intervall du vill köpa kryptovalutorna vid, om du nu vill sätta upp ett sånt här automatiskt sparande. Så det kan vara ett bra alternativ om du vill ha en typ av månadssparande. Och såklart har jag en sponsrad länk även för Trio, så använd gärna den finns nere i beskrivningen. Det är gratis för dig och skulle hjälpa mig att hålla den här kanalen igång i framtiden, om du nu vill skapa ett konto hos Trio. Du borde göra lite egen forskning också, så att du verkligen tror på dina investeringar, så att du inte blir orolig vid marknadsoro och råkar sälja av på botten. Att sälja av på botten är verkligen det som skadar ett långsiktigt sparande, utan det viktiga är att sitta still i båten och tro på dina investeringar, för i så fall så har du en bra möjlighet att rida ut de svåra stormarna och bygga en förmögenhet över tid. Om du är med så här långt, ge videon en like, och om detta inte är den första videon du ser med mig, varför har du inte subscribat den? Tryck på subscribe-knappen och så ses vi igen i framtiden när jag gör min nästa video. Ha det gött, bye bye!